Hatten flög av. Det är bra. Nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Det funkar. Det funkar. Jag tänkte göra en midsommarvlogg. Det var länge sedan jag vloggade, så jag tänkte såhär, det kan ju bli skitkul att lägga upp någonting nu när det ändå är midsommar. Jag började faktiskt dagen innan midsommar, för att jag har köpt den här, en JBL boombox, som ska vara helt sjuk. Och då tänkte jag såhär, det blir skitkul att ni får vara med och packa upp den här och se hur den fungerar till att börja med. Det är inget samarbete, utan det är mer en genuint rolig grej, i och med att jag är en kåt, eller prylkåt jävel. Oh, wow! Det där kommer bli grymt. Det här blir en bra midsommar, nu kör vi. Okej, det är alltså fortfarande dagen innan midsommar. Åh, jävlar, där är en mås. Det är alltså första dagen, det är fortfarande dagen innan. Jag kan inte snacka. Det är alltså fortfarande första dagen innan midsommar. Och jag står just nu uppe på min takterrass. Kolla in i utsikten. Det är helt sjukt, magiskt. Tjena. Är det bra? Det är jävligt bra. Gött. Ska vi käka lite då? Jag och Emil sa det att förra året vid den här tiden, då var vi faktiskt på västkusten, på Smögen. Men i år så valde vi att vi ska fira med Margot och Jakob, Theo och hela gänget. Och därför ska vi alltså åka till Saltsjöbaden imorgon. Är du taggad eller? Ja, det ska bli jävligt roligt. Ja, men det ska bli så jävla gött, för jag tror så här, både jag och Emil är såna här personer, vi behöver lite omställning ibland. Så därför tror vi att det blir skitbra att vi gör det här. Dessutom så älskar vi Margot. Det är därför vi käkar vantaj varje gång vi behöver omställning. Vad menar du nu? Du säger att vi behöver omställning ibland, ändå köper vi från vantaj. Nej, men vi köper ju vantaj och någon gång ibland så köper vi något annat. Vi sitter här och har lite chillkrök och sen har vi nya högtalare med oss. Ja, det är nice. Nu har ni sett hur våran kväll innan midsommar ser ut. Jävla mycket mat, jag vet inte var jag ska börja. Men vad är det för någonting då? Får vi se. Ris, ännu mer ris. Nej, det är lis. Mela lis. Taja. Nej, taja. Nej. Taja mat. Vad har vi här då? Nu ser jag. Det där ser ut som död. Det här är alltså one time maten. I lite bättre perspektiv innan. Det såg inte jättebra ut innan. Nu slår kyrkklockorna också. Det sjuka är att jag bor ju mellan två kyrkor. Där är en kyrka. Och om jag går hit så tror jag att det där heter Abel Fredriks kyrka. Är det där storkyrkan? Nej, det är inte. Har du inte varit i kyrkan? Jo, jag är konfirmerad. Ja, det är jag också. Varför konfirmerar du dig? För pengarna? Nej, absolut inte. Största jävla lögnen idag. Jag är också konfirmerad. Det är fint, men anledningen. Det måste ju passa sig, man säger inte säga döden. Alltså folk kommer ju locka ur som fan. Alltså kan vi snacka lite om hur fint det är. Där borta är Sveavägen. Om vi hela Stockholms stad. Emil sitter och njuter i alla fall. Är det bra eller? Sitter du och njuter? Verkligen. Ja, midsommar. Sena sommarkvällar. Midsommarkvällar. Nej, vet du vad? Vi går ner nu. Vi sätter på en film. Kom se. Alltså kolla in de här sköna byxorna. De är goa, eller? Ja. Vem är tjocka? Är det tjockisen? Är det jag som har varit på Nutella-burken? Jag ska. Ah, fan. Ska vi säga godnatt då och kolla på en bra jävla serie? Han är astaggad på midsommar. Nu ska vi kolla på. Vad hette serien vi skulle kolla på? Det är du som snackar om den. Ja, men fan, det är den här kanal 5 grejen där folk gör så här sjuka grejer. För Olle. Nej. Vi ses om några timmar. God morgon. Glad midsommar. Jag är inte pigg, men jag tänkte att det inte är Emil heller, så nu jävlar ska vi sätta på musik. Sommartiden. Hej hej, sommartiden. Emil. Bästa dag. Och dags, midsommarafton. Taxin har stått och väntat i 2 minuter redan. Hatten är på, ja. Är du redo? Jag är redo. Hur går det här då? Är du stressad? Fan. Det går precis som ni brickar. Så. Pass. Cash. Champagne. Ja, nu måste vi åka. Då drar vi. Mycket bra. Hur taggad är du? Ja, nu är jag sjukt taggad, men jag tänker bara på en sak. Tänk om Theos båt sjunker. Det är så mycket packning. Kolla, jag har fått mörs. Vad gör du? Emil har alltså glömt öppna den. Så nu försöker jag hitta på.
Sådär ja. Åh jävlar vad det sprutar. Det kommer han. Mannen, myten, legenden, Theodis. Bara cirka en halvtimme sen. Den här dagen har man ju längtat på hela livet. Ja, nu kör vi. Det är bra nu grabbar. Midsommar. Bästa dagen på året. Äntligen får man vara ledig. Hatten flög av. Det är bra. Ta den över. Aj! Nära. Nej, det funkar. Det funkar. En sista försök, Theo. Ta den, ta den. Åh! Åh! Nu har vi ringt lilla Gabby här på FaceTime också. Fy fan vad nice, vad heter det? Du, kan jag ringa? Glad midsommar. Jag är glad midsommar för dig också, vänner. Kan jag ringa dig sen? Jag är så stressad som vanligt. Ah. Det är ju i sista sekund. Var ska ni då? Vi ska till Leksand. Ska ni fira med NHL-killar ikväll, hörde jag? Nej. Vadå nej? Ljug inte. Mina följare vill veta. De vill veta. Hej då. Ja, jo, hon ska det. Det är den här donnan, hon ska ut och fira ikväll. Efter 3 år kommer de. Theo Dits, Emil Ingmarsson i en cha-cha. Okej, så vi har precis kommit till sviten på Grand Hotel Saltsjö. Oh, jävlar! Det var ett gubb! Här står det ju. Varmt välkomna, hoppas ni får en magisk helg och att ni ska trivas hos oss. MVH, Money, Harry... med personal. Alltså, oh wow! Fan, jordgubbar och champagne! Nu ringer Margot också. Tjena Maggan! Alltså, du måste komma hit, vi har ett gigantiskt rum. Nej men alltså, vårat rum är också helt sjukt. Här har vi ju, kolla! Utsikt över hela Saltis. Ja men vi kommer till er nu. Vi kommer, puss. Är det master bedroom? Ja. Ja men wow, vad fint. Alltså vad fint de har gjort för oss. Men nu drar vi dit då. Har vi present till den? Ja! Åh oh, wow. Tjena gubben. Åh jävlar, här bor ni. Så. Det är andra gången. Är det bra? Ja. Så jag känner mig lite som Elsa Mosk. Ja men jo lite. Vi vill se dig sjuka här, kom. Ja, absolut. Det är här du ska göras ett barn till. Nej. Wow. Här kommer vi ligga alla tre, alla fem. Ja, det här blir kväll. Ja. Vet du vad, jag har typ sett det här i min dröm i natt. Ja. Såg jag typ någonting sådär framför mig. Jäklar. Är det till mig? Sovrummet där uppe eller? Ja, men det är ju ah. Ah, här ska det göras barn ikväll. Wow. Kul att man fick rummet på bottenvåningen. Fanns Samir kyl förra med, men han åkte till Rådås istället. Bara sådär. Bara sådär. Fanns ingen spel. De här två små, de här hänger perfekt. Men du har tagit den stora kassan på golvet. Ja. Ja, kan jag få låna din då? Ja, min. Det är ett jävla handdukskaos. Du behöver inte filma som blir naken. Vlog. Ta bort Victor. Nej. Är du redo? Satan. Nu blir det bara, alltså det är så varmt så jag körde en vit skjorta, ett par kostymbyxor och ett par sneakers från Hugo Boss. Det funkar väl? Och du då? Det blir väl bra. Skål. Hur blev det för dig? Det blir en vit lilla skjorta och ljusa jeans. Snyggt. Då, nu kör vi. Kanske en ny Arnold. Tjur! Är ni redo? I am. Är det dags nu? Jag är bastaggad. Nej, alltså YouTube kommer att stänga av. Varför det? För du får inte ha musik samtidigt. Ska man dö? Så du som redigerar, byt musiken. Okej, byt musiken. Annars blir vi bannad, eller annars blir Victor bannad. Jag hjälper er. Okej, jag och Victor har bestämt oss för att lämna kamerorna hemma. Men vi kommer filma lite grann. Ja, men lite grann. Med mobilerna, men det är inte värt att tappa bort. Och Snapchat stories. Det är alltid kul att klippa in. Det är det här man märker att du är 5 år yngre än vad jag är. Snapchat. Hur gammal är du då? 29, är det 30-årsfest nästa år? Ja det är det. Oh, ja. Vi kan dela 25-30. Det är askul, där har vi det. Okej men hörni, ni följer med så ses vi imorgon när vi mår kanon. Ha det bäst. Vi kan spela bas, viol och flöjt.
Och vi kan dansa andra hållet, andra hållet, andra hållet. Vi kan dansa andra hållet. Det blir lugnt ikväll, eller hur? Ja, det är jättelugnt. Bra. Ingen mat. Är man på midsommarfest och inte orkar dela på mackan så kan man ju bry över mackan. Eller säger du? Det är bara du som gör det, men det är charmen med dig. Charmen med dig är att du äter den där såsen på laxen. Jag är så hungrig, jag har inte fått käka på flera dagar inför den här kalla halsen. Jävlar vilken kväll det blev alltså. Det här är inget då. Imorgon. Är det bra? Det kan du, alltså jag mår alltid bra. Jag mår också bra. Nu ska vi gå och bada, den här jäveln ligger och sover. Upp och hoppa. Jag ska också med och bada snart. Gud vad du ljuger, du bara jag ska vara vid dig lite tid. Frågan är, var är Theo? Theo Ditz, vem har du gjort barn med natt? Det blir en bra vlogg det här. Vi ska leta upp min storebror som har försvunnit. Han försvann helt spårlöst i natt. Vi tror att vi såg, vi letar efter en tjej i mörkgrön klänning. Ja, så om du har en mörkgrön klänning kan du väl höra av dig här i kommentarsfältet. Eller om du har sett Theo, ungefär en 86 lång. Mörkt hår, lite hår. Alltså man vill bara ligga kvar här. Fan, jag orkar inte lyfta mig. Måste in och duscha också. Jag skulle bara gå in och duscha. Ta på mig kläderna. Och så köra. Vad säger du? Inget passar. Inget passar! Nej jag vet. Jag såg mig själv igår och bara ingenting passar. Idag ska vi alltså till Bubbles and Covers. Som ligger här borta på en strand. Du vet, det är så jäkla varmt här borta. Och därför ska vi börja oss klara nu, så jag ska hoppa in i duschen. Och sen drar vi! Jag vet inte alls vad jag ska på mig. Nej men jag är likadan, jag vet inte heller vad jag ska. Jag får lite panik faktiskt. Nu ska vi snart dra. Margot, de håller på att byta sin svit. Och ska flytta ner till Theo idag. Emil, kolla. Kolla, skulle jag kunna ha den här kanske? Den. Ja, den är nice. Är den nice? Mm. Och så den tillsammans med prasselbyxorna. Jag kör på de här skorna i alla fall. Jag vet inte. Okej, okay, är du redo? Är du redo? Emil! Ska vi gå? Ja. Nu går vi. Okej. Okay. Okej, okay, men jag måste gå på toa först. Vi lämnar kameran hemma. Men vi lovar att vi ska filma med mobilen. Helt slut. Jag är trött. Men det var kul igår. Men nu kan jag säga, nu är det färdigpartrat fram till nästa vecka. Nu ska vi till Gotland. Hade vi kul igår? Ja, det var väldigt kul igår. Men jag mår bra idag. Jag mår skitbra. Ja, men jag skakar lite så jag. Ja, va? Ja. Det var så kul igår. Det här gör vi varje år. Det är inte jättelätt att Margot och Jakob ska alltså flytta ut 8 veckor. Så att det är fullt där. Hur gör vi nu, grabbar? Hur gör vi nu? Okej hörni, jag hoppas ni tyckte om den här vloggen som Viktor Frisk har gjort. Glöm inte att prenumerera. Vill ni se ännu mer utav vad vi gjort i helgen så kan ni gå in på min YouTube-kanal. Nu ska Viktor uppdatera varje vecka efter det här.